2, 2, 3, 5. Bryt ut faktor, faktorn x. Så Det betyder att vi ska ha bara x. Bryt ut betyder att x ska vara utanför parentesen. Vi är det till parentesen som är kvar. x upphöjt till 3 är samma sak som kanske jag kan... Kanske kan jag göra här istället. Och Vi kan börja här x upphöjt till tre är samma sak som x gånger x gånger x minus tre gånger x. Och då om vi bryter ut x då, den och den, så har vi x där. Den som är kvar där är x upphöjt till 2. och den som är kvar där är negativ tre. Så, där b, b, X upphöjt till kan jag skriva så här i faktorform, minus x där. Då. Om du har inget annat, det måste vara ett. Förstår ni? Därför är x är samma, samma sak som ett x. Så Ska vi titta om vi bryter ut x då. den som är kvar här, alltså den x, bara x, inte det x. Så har vi x som är kvar, som ska vara inuti parentesen. Här. Vi har 1x där, vi har negativ där, vi har 1 där. så Det måste vara negativ 1. C. 3x till 2 kan vi skriva på det här i faktorform plus 2 gånger x. Och Då har vi igen då, som sagt vi ska bryta ut x igen. Det där är asymensamt. Det här xet x. Och en av de x där. Det spelar ingen roll vad ni väljer. Jag väljer bara för enkelhet. Det är lite svårare att sätta in ringen i, när man är i mitten. När den är i mitten. Så x utanför parentesen. Då har vi 3 x där. Så har vi positivt 2 där. Den som är viktigast när vi multiplicerar in dem så får ni exakt samma. Det, det ursprungliga eh, uttrycket eh, x gånger x upphöjt till 2 är x upphöjt till 3. Sen har vi x gånger negativ 3 är negativ 3x. Och här är det då x gånger x har vi x upphöjt till 2. x gånger negativ 1 är negativ 1x eller negativ x. Sen har vi x gånger 3x så får vi 3x upp till 2. x gånger 2 är 2x. Jag har använt gånger så mycket nu. Det måste vara multiplicerar med man kan, kan jag påpeka att ni, ni måste använda den när ni har er en eh, muntlig presentation.